Salem, he works the audience. Could you all make clap and could you do like this? And please, everybody, could you come here and do a clap here? Could you do a clap here? I can't work the audience like this. Vill du vara med? Ja, yeah, jag vill vara med. Men hur lång tid tror du att vi kan spela? 10-15 minuter? Han är jättesmart. Han har kunnat bli filmkritiker till regissör. Om han hade lust, han kunde ha varit en freaking advokat om han hade lust. Idag vet nästan hela Sverige vem Alpha Kid är. Men så det var ju inte så från början. Jag går bara in och sen skattar jag hela vägen till banken. Jag har fan inte valt någonting i livet. Jag har bara valt att inte välja. Det är fan inte ett val. Alpha Kid, jaha. Är hon terrorist? Antingen kommer de älska oss eller så kommer de bli upp oss.